Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra en emptis. Det är ett tag sedan jag gjorde en emptis. Men sanningen är, jag har inte gjort slut på så himla mycket saker. Och det är väldigt ovanligt för att vara mig. Men jag antar att jag ska ta slut någon gång. Och sen har jag ärligt talat varit ganska slapp med min hudvård. Jag har typ tvättat ansiktet och haft en kräm på mig typ. Och jag har inte sminkat mig speciellt mycket. Det har varit varmt. Jag orkar inte sminka mig när det är varmt. Jag har sovit mycket, spelat mycket tv-spel. Och tv-spelet bryr sig eller talat inte så himla mycket om jag har smink på mig eller inte. Just saying. Men idag i alla fall så har jag en ganska stor sån här lilla emptis-grej som jag tänker att vi kan prata om. Emptis är alltså en serie där jag pratar om smink och skönhet som jag har tagit slut på och sparat, som jag nu ska dela med mig av. Så låt oss hoppa in i mitt skräp. Nu ska vi se här, vad kan jag ställa dig? Det första jag har är två stycken. Och det här är ju essential ännu mer nu då. Det här är två stycken torrschampo. Det här var mina sista Dry Clean Black från Lan Berger och Stafsing. Mina absoluta favorit torrschampo. Det är de sista. Jag tror att jag har en liten kvar som jag har i min handväska som jag älskar att ta med mig. Och jag tror inte att jag har några fler nu i alla fall att öppna. Och I'm very sad, det här är min absoluta favorit, men det har utgått och jag gillar inte det vanliga dry cleanet lika mycket som det black liksom. Så, älskar de här. Vet inte hur många jag har gått igenom i mitt liv. Om ni kollar på emptisarna där jag pratade om alla mina emptis från förra året, då vet ni att det var en del. Men jag har i alla fall inte tvättat håret lika mycket som jag brukar, för att jag är en lazy bitch. Så torrschampo är essential. Sedan har jag också testat, och jag vet inte, ni har antagligen inte fått se den videon, så jag kommer inte prata så mycket, för att jag har testat den här i en video. Det här är från Wishful, deras nya kinlift som man sätter här i en sheetmask. Mina åsikter om den här kan jag prata om mer i den videon. Den videon har jag tror inte att den är uppe tyvärr, men den kommer väldigt snart och då kan ni titta på den. Det är i alla fall när jag testar nytt dyrt smink. Så vänta på den, för det är definitivt någonting att vänta på. Jag har tagit slut på en baby wipes. Den använder jag mest för att tvätta av swatches på händerna om det har ramlat ner lite fallout etc. Samma som jag alltid använder. It works fine. Jag har tagit slut på ett par fransar. Det här är Lia Hanna Cosmetics, deras Amber Lashes. Det är ett av mina absoluta favoritfransar av all time. De är väldigt lika de jag på mig nu. Det här är dock Red Carpet från Duff Lashes. De är liksom väldigt stora, väldigt 3D och de är bredare i ytterkant. Absolut strålande jobb från Lia Hanna Cosmetics. De är döda. I'm very sad about this. Jag har en duschgelé ifrån Body Shop. Och det här är deras... jag vet inte fan hur man säger det första ordet, men det är i alla fall från deras spa-serie och det är den som luktar peony. Och jag gillar den här jättemycket, den är ganska tjock så att den löddrar gött och lämnar huden ganska återfuktad efteråt. Luktar också ljuvligt, rekommenderar. Jag gillar verkligen Body Shops duschprodukter, som ni vet. Jag har också tagit slut på en sminkservetter ifrån Makeup Store, återigen mest för att ta bort swatches och så här, du vet, om det ramlar ner under ögonen och så. Fredrik gjorde en, nu ska vi se här, de här sitter ihop, här är en till sån makeup store, vad heter det, servetter förresten. Fredrik gjorde en sån här footpeel och jag fick den här hemskickad för ganska många veckor sedan nu och Fredrik ville testa en sån här. Och jag tror faktiskt, om jag letar lite här i, nu ska jag se här, så kanske min också finns, nej, okej. Okay. Jag hade fel, men jag trodde att den som jag använde också finns här i. Men Fredrik testade i alla fall den här, han tyckte om den här jättemycket. Det började pila redan efter, det här är alltså en sån fotmask som man sätter på, låter vara på typ 2 timmar. Och sen efter några dagar eller upp till en vecka så börjar fötterna att pila all död hud. Och den började pila väldigt snabbt, 3-4 dagar in, och Fredrik gillade den här jättemycket. Så den här kommer vi definitivt att köpa igen. Jag och Fredrik brukar göra det varsin några gånger om året. Kanske 3 gånger om året, och det här är, Fredrik säger att det här är den bästa han har testat hittills. Så det är ju ett väldigt bra betyg tycker jag. Och det är alltså från märket OK, ett sånt här koreanskt märke. Jag länkar allting nedanför givetvis som vanligt. Sedan har jag tagit slut på en Eye Makeup Remover Pads Waterproof från Depend. Det här är en typ av produkt som jag tycker är lite onödig, men jag ändå älskar. Gången när jag använder såna här grejer då, det är alltså
vad ska man säga, pads som redan är dränkta i produkt, som man bara tar en och kör. Det använder jag alltid när jag har glitter och sånt på ögonen, för att jag vill inte ta en oljerengöring och gnugga runt glittret i hela ansiktet. Då gillar jag liksom bara lägga den emot, svepa försiktigt bort så att typ 90% av allt glitter försvinner, så att ja, jag inte behöver gnugga runt det liksom. Och de här är kanonbra, de här och The Pens, jag tror inte jag har några sådana här i, men The Pens micellär pads är skitbra båda två. Silla jättemycket just för den typen av grej, inte för att ta bort allt smink, för det använder jag alltid en oljerengöring, men just för att få bort typ sånt som sitter, lim, glitter, strass, ja men såna grejer liksom. So I like that. Jag har också en duschgelé ifrån Yves Rocher. Den här har jag haft skitlänge i duschen. Vi har jobbat på för att få bort den, jag fick den i julklapp någonting. Den luktar väldigt mycket blommor, jasmin tror jag. Tiare flower, jag vet inte riktigt vad det är, men jättegott luktar den i alla fall. Helt okej duschgel, jag gillar Body Shops mer, men helt okej. Jag har också en torrschampo ifrån Kronas Apotek. Det här är mitt, ett av mina favorittorrschampon. Om jag bara vill se mindre flottig ut, inte ha massa textur eller annat, utan bara vill få bort själva flottigheten, då är det här min favorit. Däremot så är de här, oj, det var lite, ja, det är mest så här luft, men alltså här uppe så har de en tendens att gå sönder, så de liksom brukar rinna över kanten lite. Det händer typ på var tredje, och det tycker inte jag är så gött. Det avtänder lite, men den är fruktansvärt bra, själva produkten. Jag gjorde slut på en handkräm ifrån Sephora Collection. Det här är deras Watermelon Hand Balm. Jag tror att jag fick den här gift with purchase någon gång. Helt ok, inget speciellt. Jag har lite sheet mask. Jag har en Vitamin C Glow sheet mask ifrån Body Shop. Jag har en Aloe Vera sheet mask ifrån Body Shop. Och jag har en Acacia Brighten Me Up sheet mask. Ingen av de här är nyheter, ni vet allihopa att jag älskar alla dessa tre. Acacia är ju min absoluta favorit när jag ska lyxa till det eller göra någonting väldigt speciellt. Men jag älskar alla dessa tre, kan rekommendera gott. Jag har lagt i äntligen nu då alla mina, jag hade tänkt att vänta tills jag gjorde en recension, men jag har använt en massa såna här masker till min Foreo UFO. Jag, om ni inte vet det eller undrar varför det inte kommer en Foreo UFO video, så har jag gjort två recensioner. Och båda gångerna så har videorna blivit flaggade och borttagna. Alltså på under en timme så bara borta. Och jag vet inte vad som är felet, och jag har mejlat, jag vet inte om det är YouTube som tar bort den eller Foreo som anmäler den eller ni som anmäler den. Oavsett så älskar jag min Foreo UFO, och min favoritmask är de här som heter H2 Overdose, eller den här lite oljigare varianten som heter Call It A Night. Den har ginseng och olivolja i sig, men jag älskar dem. Så de, jag rekommenderar verkligen min Foreo UFO, jag tycker att den är kanonbra. Nu ska vi se här. Sedan har jag ett Intensive Lip Treatment ifrån Ameliorate. Helt ok, inget speciellt, så vi behöver inte prata om denna mycket, den var helt okej. Jag har haft den i min handväska. Jag har rengöringen ifrån Biomed, det här är ju 5-in-1 cleansen. Jag har ju pratat om Biomed väldigt väldigt mycket, det här är en av mina favoritprodukter som jag testat på hela året. Jättebra rengöring, snäll mot huden, rengör huden jättebra, gillar jättemycket, tycker om att använda den. Alltså ensam cleanser, alltså bara två gånger, eller tillsammans med en oljerengöring, älskar i alla fall den. It's very very good. Jag har en Rapid Dry från OPI. Jag gör ju inte mina naglar själv, utan jag gör ju Berina på Studio by Coco. Men jag gör mina fötter, och det här är alltså en sån här spray som gör att naglar som ska torka omedelbart. Och jag tycker om den, jag har haft den för alltid. Det här sista går förresten inte att pumpa upp, om ni undrar varför det är lite kvar. Men jag gillar den här jättemycket, det tar liksom så här fort för saker att torka, så att man inte behöver vara rädd. Alltså jag låter fortfarande saker torka ordentligt som man ska, innan man tar på sig på strumpor eller på skor. Men just det här för att man inte ska gå emot på två sekunder bara tjut tjut, och så är de förstörda. Det hjälper den jättebra emot. Jag har mycket duschprodukter känns det som. Det är typ det jag har gjort i alla mina rutiner. Jag har en Morning Dew Detox Shower Gel ifrån Monsoon. Nej, helt okej. Fredrik har tyckt om den här bättre än vad jag har gjort. Jag tycker inte att den luktar så gott heller. Sedan, samma sak med den här, har också Fredrik gjort slut på. Det här är Ritual of Hammam, deras black soap. Den här luktar väldigt mycket eukalyptus, och jag gillar inte de här speciellt mycket. De här påminner väldigt mycket om varandra faktiskt. De är båda svarta också, så det är så här, ja, typ charcoal i dem. Och Fredrik tycker om dem jättemycket, men jag gillar mer blommiga, söta
Body Shop tvålar. Ja. Sedan har jag lite Skin City hudvård. Jag har mina två serum. Det är alltså First Concentrate och Soft Calming Concentrate, Second Concentrate. Och jag har en recension på hela Skin Citys hudvård. Jag har två sådana videor. Det är bara att söka på Skin City så kommer den upp i topp. Och helt ok. Tyckte bra om de här. Det gjorde jag verkligen. Och sen har jag också tagit slut på deras 24 hour rich emulsion. Den här tyckte jag var helt okej. Så de har ju tagit slut, och det tyder på, med tanke på hur mycket hudvård jag har öppen och som jag gillar att testa och så, att de har tagit slut tyder på att jag verkligen har tyckt om dem liksom. Men jag älskar dem inte. Jag kommer kanske köpa om First Concentrate serumet i framtiden, för det tyckte jag faktiskt, det har verkligen växt på mig. Men vill ni se en full recension på dem så finns det på kanalen. Ja, ah, just det. Jag har också tagit slut på Clear Pore Resurfacer ifrån Skin City. Och återigen, recension där. Jag har tagit slut på en Acacia Skincare, deras Recovery Mask. Det är en stärkande och lugnande ansiktsmask med mycket fukt. Som är perfekt om man har syrat lite mycket, varit i solen. Man behöver bara lugna den, bygga eller jobba på sin hudbarriär. Perfekt att sova med, den är ganska kladdig så kanske inte ultimat att sova med om du typ sover på ditt ansikte. Svinbra mask, kommer absolut att köpa igen, alltså verkligen 100%. Just nu har jag bara så himla, där ser ni dem, mycket masker öppnade. Så kanske inte imorgon liksom, men fruktansvärt bra mask, kommer forever. Jag vet inte, jag gick säkert igenom tre förra året. Sedan har jag en mist som jag har använt som toner ifrån Hygge. Och den här fick jag i Skin Citys julkalender. Superbra. Gillar det jättemycket. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag kommer nog spara den här. Oj, det var jättelite kvar i den. Jag kommer nog spara den för att jag gillar verkligen, verkligen misten. Vet inte om jag skulle köpa om. Men jag tycker att den är ok. Luktar väldigt gott också. Ska vi se här, just det, jag har gjort slut på två stycken såna här, eller liksom de har slöat till sig såna här små knivar. Och de jag använde, jag plockade fram en ny idag. Det här är Depends ögonbrynsknivar, de tycker jag är jättebra och prisvärda. Men jag har tagit slut på två stycken såna, jag använder dem för att raka muschen. Framförallt uppe på den här leverfläcken som jag har typ 5 hårstrån i, jag fattar inte ens. Och de gör skitont så här om jag inte tar bort dem liksom, för de sticker mig. Och sen, ja men muschen, och sen om jag är lite lat och inte orkar plocka ögonbrynen eller så. Så använder de superbra. Jag har tagit slut på ett nagellack, återigen det här med tårna då. De har ju börjat ploppa fram nu när det börjar bli vår och sommar. Det här är Depends 7 Day Protecting Base. Svinbra. Älskar Depends topplack, eller jag gillar egentligen deras nagellack också, men jag bygger naglar så jag använder det så ofta. Men deras 7 Days är så himla bra. Gjort på slut på en deo, det här är Rexonas Sensitive. Nej. Jag letar fortfarande efter den perfekta deon. Det här var inte den. Jag tyckte dock om den här så mycket. Jag fick inte ont. Den höll mig torr och jag luktade gott, men det var liksom in, jag ville ha lite mer än så. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Men den var okej, och med tanke på priset så skulle jag kunna tänka mig att köpa igen. Men jag tror jag ska fortsätta min jakt efter den perfekta deodoranten. Har ni tips på det så borde ni definitivt göra det. Jag har känsliga underarmar som väldigt, väldigt gärna, alltså jag får ont verkligen i köttlarna liksom. Alltså som, det känns som att det är stora blåmärken om jag använder fel deo. Och jag hittar ingen nämnare som alla har, till exempel en viss typ av alkohol eller lalala, som alla har, så att jag vet vad jag är allergisk eller känslig mot. Men oavsett så letar jag alltid efter en bra. Jag har gjort slut på en B-Venom Cleansing Balm från Rodeo. Helt ok, tyckte bra om, hade kunnat tänka mig köpa igen om den inte var så dyr. Den här fick jag i någon typ av box. Och jag har tyckt om den jättemycket, jag använde slut på den direkt, jag använde den alla dagar typ tills den var slut. Och den är jättebra, man behövde väldigt lite produkt och är really liked it så att säga. Sedan har jag gjort slut på en arganolja, det har jag använt främst på min hunds små tassar. Och när jag rakar ansiktet här på muschen och så, vill jag ha någonting så att det glider lite bättre så att det inte blir kkk. Och då brukar jag ta det. Sen tvättar jag ansiktet, så spelar ingen roll att det inte är en olja som är så bra för ansiktet. Men tassarna har en droppe liksom, när vi ändå, när jag ser att han är torr liksom. Och nu åker något i marken. Och när jag rakar muschen. Det sista som jag har den här månaden är en Extended Play Giga Black Lash Mascara ifrån MAC Cosmetics. En av mina absoluta favoritmascaror. Perfekt sån här wand, den är liten, kommer åt överallt. Gillar jättemycket. Superbra, smudgar inte, supersvart.
I love it. Och det var allting för den här videon. Jag vet, ingen jättelång empty, men jag hoppas ändå att ni tyckte det var roligt. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Jag gör jättemycket roliga såna här videor och jag vet att de är väldigt uppskattade. Vad ni tagit slut på, glöm inte bort att lämna en kommentar här nere precis som vanligt. Tack så mycket för att du är här och tittar. Och så syns vi igen i min nästa video.